Så där, jag ska bestämma funktionens nollställen. Så jag sätter alltså f av x är lika med noll. Det medför då att 3 plus 5x subtraherat med 2x i kvadrat ska vara lika med noll. Jag tar och flyttar över som jag brukar säga upp på andra sidan. Det vill säga att jag byter tecken på samtliga termer. Man kan också säga att jag multiplicerar samtliga termer med 1. Det är därför att jag vill få den här x2 termen att bli positiv. och Då får jag 2 stycken x i kvadrat. Jag får minus 5 stycken x minus 3 lika med 0. Sedan dividerar jag med 2 överallt. Så får jag x i kvadrat minus 5 halva x minus 3 halva och det här är lika med noll. och Det här gör jag för att kunna använda pq formen för att använda lösningsformeln för den här och Då får jag x är lika med halva den med ombytt tecken. Så blir det fem stycken fjärdedelar plus minus och så blir det roten ur och så blir det fem delar i kvadrat. Minus. Och här, förlåt, plus. Det var minus där, då blir det plus där. Här kommer jag att få 16 delar. Så jag vill få 16 delar här också. Och få 16 delar i nämnaren multiplicerar med 8 här. 2 gånger 8, det är 16. Så jag tar 3 gånger 8, 24. Så det här är detsamma som 24. 16 delar, så där då är jag lite förberedd. Och så sen löser jag då 5 fjärdedelar plus minus roten av 5 i kvadrat, det är 25. 4 i kvadrat, det är 16 delar. Plus 24, 16 delar. Det där är 49 och talet 49 känner vi igen. 49, 16 delar. Nu tar jag roten ur täljare och nämnare. Det är för 49 det är 7 gånger 7 och 16 det är 4 gånger 4. Så det här blir ju sweet. Vi får x är lika med 5 fjärdedelar plus minus. Och så sen då roten ur 49 delat med roten ur 16. Jag kan ju dela upp det på det här sättet och få då att x är lika med 5. Fjärdedelar plus minus roten 49, det är 7. Rotten 16, det är 4. Så mitt x1 är lika med 5 fjärdedelar minus 7 fjärdedelar. Minus 2 fjärdedelar som är lika med minus en halv. Det är min första rot, sådär. Och min andra rot, den får jag ju då. 5 fjärdedelar plus 7 fjärdedelar. Vi får ett antal fjärdedelar. 5 plus 7, det är 12. 12 fjärdedelar, det är lika med 3. Så svar. Den här funktionens nollställen är. Vi skriver det kanske också. Funktionens nollställen. är x1 är lika med minus en halv, x2 är lika med 3. där.